Hallå, hallå på er. Under frukosten så kollade jag precis på Anjos senaste video, Bryter tystnaden. De bad om det, tror jag den hette. Och jag har efter den halvan redan börjat skriva på min nästa video som kommer släppas snart. Det kommer heta Anjo har tappat det helt. Vad säger ni? Har jag rätt eller fel? Eller kommer jag ändra mig efter att jag har sett andra halvan? Jag ska precis gå på pendeltåget här nu och kolla på andra halvan, så får vi se. Det ska bli väldigt intressant att se hur det utvecklar sig. Men just nu tycker jag det ser mörkt ut. Det är desperation utan dess like. Har det gått nu? Ha en bra fredag och helg. Tja!